jag ska bestämma funktionen f så att funktionen har ett maximivärde som är 100. Och det här betyder då att vi måste ha en negativ x-kvadratterm eftersom vi har en ett maximivärde, och det stämmer. Så jag säger så här då, negativ x-kvadratterm ger maximipunkt. Och där den här symmetrilinjen finns, där så kommer vi att ha vårt största värde. Så det jag behöver göra här först är att hitta symmetrilinjen. Och sen när jag vet symmetrilinjen så sätter jag in det x-värdet i den här funktionen och sätter funktionsvärdet lika med 100 och bestämmer a. Så då sätter vi igång, och då har jag då minus x i kvadrat plus 18x plus a är lika med 0. Jag sätter den här funktionen då som jag har här i den ordning som jag vill ha det, och så sätter jag lika med 0. Så jag gör om funktionen till en ekvation. Och sen nu så multiplicerar jag alla termer med minus 1. Jag byter alltså tecken på alla termer här. Så då får jag x i kvadrat minus 18x minus a lika med minus 0 som också är 0. Och så sen löser jag med PQ-formeln, så får jag x är lika med hälften av koefficienten före med ombytt tecken. Och hälften av 18 det är 9 plus minus kvadratroten ur här. Och här får jag 9 i kvadrat plus a. Sådär. Okej, då har vi löst det här då. Därför att jag vet nu symmetrilinjen. Symmetrilinjen. Är x lika med 9. Och symmetrilinjen. Skär. Funktionen eller kurvan till funktionen eller grafen till funktionen. I maximipunkten. Så då sätter jag här då att funktionens värde är 100. Det är lika med a plus 18 gånger 9 då. Minus 9 i kvadrat. Sådär. Och då kan jag ju räkna ut vad 18 multiplicerat med 9 är. Och så sen tar jag bort 9 i kvadrat som är 81. Så får jag 81. Så jag får att 100 är lika med a plus 81. Jag subtraherar med 81 på båda sidor. Så får jag att 19 är lika med a här. Så svar. A är lika med 19.